Så där då var vi tillbaka med en ny video. Och nu är det faktiskt så att allt egentligen det jag pratade om i förra videon, och det ska ju tilläggas att det var ju bara, när var det vi släppte den? Det var 1,5 vecka sedan ungefär. Men nu är det gjort jäkligt mycket på skördarna, så det är som en helt ny maskin. Vi har haft grymt duktiga instruktörer från Komatsu. Alltså helt jäkla otroligt bra. Och då kan jag ju liksom säga att man vill ju som ändå tro, alltså jag är som ändå intresserad. Jag tycker ändå att jag är liksom halvkunnig med inställningar och allt sånt där, men det inser man ju ganska fort att man inte är. Så att, ja, egentligen grymt bra tips. Det kan ju vara att ta ut en instruktör, liksom, ta ut någon som kan ställa in maskin och leta rätt på en bra, för det är värt det. Helskotta vad allt blir som nytt. Vi har ju då fixat utskjutet så att IBC:n funkar ju nu så bra som den kan göra egentligen på en Komatsu. På en skördare ska jag tillägga, på en Komatsu. Så att just nu kör jag inget utskjut manuellt, utan det ni ser nu är liksom ett fungerande, jag kallar det fortfarande IBC, men Smart Crane. Jäkligt nice. Vi har ställt in egentligen allt på aggregatet. Men stamhållning och kaptider och matning och liksom, ja, det känns som en ny maskin. Det är riktigt bra alltså. Jag är otroligt nöjd. Flerträdsarmarna ställde vi in. De går nu betydligt mycket fortare in och ut, vilket gör att man slipper vänta på dem lika mycket, och så är det ju större chans att man klarar slangarna liksom. Ibland så kan det bli att man hakar in någon slang eller något om de är kvar ute. Så att, ja, jag är otroligt nöjd. Och vad då till er som undrar vad har felet varit på Smart Crane IBC:n? Ja, det vet vi inte riktigt, för det har varit en lång historia. Till att börja med så tror jag att det har varit något fel på sektionen till vippen. Sliden där gick otroligt tungt. Gick inget bra. Så det var nog ett bidragande fel i början, vilket gjorde den svår att ställa in. Sen byttes ju den, och efter det har det inte ställts in någonting egentligen först nu då. Och sen har det även bytts någon givare. Det har varnat mycket på olika givare. Så det kan ha någonting med det att göra också. Så att det är lite oklart vad det var. Men har ni något problem alltså med liknande, för det går att trolla ganska mycket med en duktig instruktör. Så att det är liksom, ja, kan verkligen rekommendera. Det är otroligt prisvärt alltså. För bränsleförbrukning, hastighet, ergonomi som chaufför. Det är liksom, allting går mycket lugnare, men ändå så tappar man ingen hastighet. Så ja, det är kul när man har fått någon fart i grejerna. Vi har även gjort lite små inställningar. Till exempel så kan man se nu på skärmen när det är olika färger på timmer och massa och sånt där. Underlättar ju. Sånt man inte riktigt har tänkt på. Man har bara suttit och huggt på liksom. Nu behöver man inte kolla ner i skärmen om det är timmer eller massa. Jag vet att man kan ju ha ett pip, och det har jag haft förut. Men det är ganska irriterande, för jag pratar mycket i telefon, så att det är ganska irriterande för de stackarna man sitter och surrar med som ska lyssna på ett pip varenda gång det byter kvalitet. Nej, så det är rolig video att göra när man känner att det har hänt någonting, och äntligen har vi fått till det på ett bra sätt. Det är ganska skönt, speciellt jag hade ju väldigt mycket problem med min tumme, eller jag har mycket problem med min tumme. Och det var väl en av grejerna att vi bytte skördare ganska fort då, för att jag skulle kunna få IBC och Smart Crane, så jag slipper sitta och anstränga den hela dagarna. Så nu har jag äntligen fått det. Om vi ska gå lite grann till
skogen här. Nu är jag ju bara, ja, ni har ju fått vara med egentligen från att vi flyttade hit. Jag började vid kojan och så har jag bara larvat in nu och börjat gallra. Egen skog. Det är lite en annan skog här vid avlägget, ser ut som på kartan. Här är det ju någon typ av andra gallring. Men jag tror att det här är bara inritat för att vi ska ha avlägg här. Så att det kommer nog vara lite klenare och lite mer gallringsbehov längre in. Nu kör vi liksom på en gammal gallringsväg då. Men vi har haft jäkla fin körning i höst. Vi har ju varit på egen skog i egentligen princip, ja, det måste väl vara 1,5 månad nu. Vi har inte åkt trailer på 1 månad. Så att det är väldigt innan idag då. Så det är väldigt ovanligt, men ja, det är kul. Det är lättare att få flyt då i körningen och med allting. Sen kommer vi köra någon skotarfilm här framöver. Det har ju varit som sagt lite mycket med hjullastaren och det. Men vi ska låta Neo få köra lite, så ska vi filma han igen. Det vart ju riktigt bra sist. Så det tror jag blir nästa video i skogen då, efter den här. Sen kommer vi fylla på med slutresultatet på hjullastaren. Där har det fortsatt hända grejer, så att vi får se till att inte missa det avsnittet. En grej jag kan säga nu som vi också gjorde, det var förut, man har ju det på grövre, men vi hade även på klenare, att när man matar här nu så vickar liksom aggregatet till. Men nu är det stumt som ni ser när man matar, så att det är ingen vick, vilket gör att det blir mycket mindre vibrationer och skakningar i maskinerna, och det är helt onödigt att ha det också på klena. Det behöver liksom ingen kompensation där. Det är en sån här grej jag inte har tänkt på. Jag har bara liksom kört på. Ja, det är inte högt gallringsbehov här, men man får vara lite extra noga och slita bort lite ris och sånt när det ska bli ett avlägg här, tänker jag. Vi är faktiskt inne på en helt nyrenoverad väg. Jag vet inte om den är nybyggd eller bara renoverad, men ni kanske ser gruset här, och ni såg ju när vi körde upp att det är väldigt nytt. De är till och med kvar här och jobbar på vägen, så att det är kul och tacksamt på en höst att man får en bra väg. Annars brukar det kunna vara ganska geggigt. Och som ni säkert har sett har vi fått en del regn i den här kommunen. De här veckorna som har varit, det har ju varit otroligt. Det har ju varit liksom översvämningar, och det har ju varit vägar som har spolats bort. Men vi är ju mycket och hugger. Vårt arbetsområde är ju ofta norr om Husum, kan man säga, mot Nordmaling. Så att här var det inte alls samma. Men då däremot där jag bor, det är mellan Övik och Bredving, kan man säga, inåt landet. Det var ju där det var. Där var det lite värre. Men det kändes ju skönt att man hade grusat upp plan där, för den höll riktigt bra. Det var knappt en vattenpöl där. Så det har gjort susen. Ja, men nu har ni i alla fall fått, jag kan säga att det här var egentligen ingen liksom planerad video. Tänkte väl egentligen inte filma idag, men jag varit bara så jäkla nöjd med resultatet över det här. Och jag har ju sagt i ganska många videor att det inte har funkat, att jag inte har varit nöjd, och att vi har ju försökt att få till det, men jag vill göra liksom en update nu när vi väl har fått till det, så att ni fick veta det. Om ni som har haft problem, så tycker jag som sagt att ni ska kontakta Komatsu, så kan de komma och ställa in det, för det går att göra mycket. Även om systemet inte är liksom perfekt. Skotarsystemet är ju ett helt annat system, så det blir ju bättre, men det går ändå att få till dugligt. Det ska liksom inte vara som det var för min tidigare. Jag kan ju även visa det här testet jag gjorde, så ska ni liksom få se att det även funkar i det. Då gjorde vi ju den här, att vi körde ner och så upp. Ni ser, utskjutet smäller ju tillbaka liksom. Ja, ni ser ju.
kanske att Hugo kan klippa in en film från det förra när det inte funkar. Så ni som inte är så insatta så kan ni se skillnad vad jag menar. Jag kan visa ett litet exempel här. Nu har jag Smart Crane aktiverat och så nu ungefär på den här höjden, typ vad kan det vara, 2 meter upp i luften och 3 meter framför maskin. Då vill man ju inte ha något utskjut, utan när man är här vill man liksom inte att utskjutet ska vara så här ute om man är där, för nu är liksom lyften i topp. Utan när man är här och jobbar så ska man inte ha något utskjut ute. Så att kör jag bara lyft och sänk nu, kör jag sänk på spaken och så lyfter jag. Nu är vi på samma ställe, du ser då har utskjutet byggt på med 15 cm. Och så gör vi samma nu. Tillbaka, då har det byggt på med, inte vet jag, 40 kanske. Tillbaka, längre. Så gör man så här. Så ser ni att det blir bara längre och längre ut. Nu är ju liksom lyften i topp. Och så är utskjutet ute 1 meter. Och det ska det ju inte vara. Så det är det här som blir problemet. Att den hela tiden bygger ut mer och mer utskjut. Nu är det liksom... Ja, nu är det fullt utskjut. Så ni ser ju hur knäppt det ser ut. Så att nu nollställs den ju hela tiden. Den åker tillbaka. Förut stannade den ju kvar och byggde på liksom. Så ja, grymt nöjd. Så att vi säger så ses vi i nästa video. Roaring through the pines so tall, steel giants answering nature's call. Tearing through the woods with might, underneath the moon's soft light. Forest machines hum their song,